i vagn nummer 2 från Jönköping kommun. Ögla fram. Den här sidan är ganska bra på panelen, men andra långsidan är lite sämre. Ingång bak, avlopp, stödben. Fönsterluckor faktiskt. Dörr på långsidan. Nyckel. Här har vi matplats för 6 personer. Torr, fin, invändigt. Inga synliga fuktfläckar. Ingen fuktdoft. Lätt panel på väggarna och glasfiberväv. Lite ny färg, så blir den fin. 6 stycken skåp. Bänk. Rostfri H. 2 kranar. Varmvattenberedare. Skotork. Och uppvärmd garderob till sist. Här inne är det lackad plywood. Väggarna och i tak. Och skjuter in till matdelen. Så invändigt en ganska fräsch, som behöver kanske lite ny färg. Utvändigt lite ny panel. Så har du en riktigt bra jakthoja.